Det var en gång en vacker kvinna som hela världen dyrkade, alltså Ingrid Bergman. Hur länge sedan är detta nu då? Ja, Ingrid skulle väl ha varit ungefär 75-76 år nu minst, kan jag tro. En svunnen värld som verkar så oändligt avlägsen. Jag kan tala om att Ingrid Bergman var barnsligt road av tecknad film, av animerad film. Och det kan man ju säga nu. För att nu, barn, är det alltså fråga om Disney och det är fråga om kul i studion. Och jag vet egentligen väldigt lite om det som ska komma, men ni känner till Disney mycket bättre än jag. Här kommer de.